Då ska vi se största och minsta värdet för den här funktionen. Det största värdet får du när kosinus är ett så stort tal som möjligt. Och minsta värdet får du när kosinus är ett så litet tal som möjligt. Så vi skriver så här max för maximala värdet. Så får du y är lika med då 1 minus 10 som är lika med minus 9. Och minsta värdet får y lika med när det här är så litet som möjligt. Alltså minus 1 minus 10. Alltså minus 11. Så svar. Största värdet är minus 9. Och minsta värdet är minus 11.